att, ja, vi kör bara helt enkelt då. Hallå och välkommen till en ny video. Vänta, nej, jag har smuts på linsen. Kom nu Jesper. Jesper. Ni undrar säkert vad som har hänt. Jo, det som har hänt är de så här senaste månaderna som inte har lagt ut videos. Det är att jag har gjort så sjukt mycket olika saker. Fyra grejer. Jag ska få en ny bil. Som dricker jävla mycket soppa. Men det bästa med coronaviruset är ju att bensinpriset sjunker. Så det är tipptopp. Jag har varit vegan i en månad. Och coronaviruset har spridit sig. Och sen var jag på en kryssning där en kände igen mig från TikTok. Mitt ute i ingenstans. Hur sjukt är inte det? Ja, och kom från redigeringsrummet. Det var meningen att det skulle vara ljud här och en normal video. Men istället så var jag smart att sätta på slow-mo tydligen. Så nu får vi helt enkelt se hur man gör en rolig selfie enligt Jesper helt enkelt. Och jag tycker jag gör det skitbra. Sådär ja, då har vi köpt. I alla fall, vi kommer ju klara coronaviruset, Jesper. Mm. Utan problem, i alla fall på vätskebrist kommer vi ju överleva. Sen har vi lite ax här som vi ska göra lite tatueringar med. Så det blir intressant. Mm. Så har ni testat dem eller? Vad är det? Coco cheese? Eller choco cheese? Nej, jag vet inte. Hur ser de här går då? Nej, det var den klarade Conny. Snabbspolning. Hur smakar de? Jo då, helt okej. Nej nog, fast det är helt okej. Inte jättegott. Inte jätteäckligt. Faktiskt. Nej, men det kan bli hur bra som helst faktiskt. Så... Jag tror den är snyggast. Men jag är ju mer sugen på den. Mm. Faktiskt. Jag tror jag kommer satsa på den och den faktiskt. Mm. Som ni inte vet hur man gör detta så är det... Ni skriver ut en lapp, klipper ut den, sprider den med parfym, lägger den i vattnet i 3 minuter, tupp den, sprider den med parfym och sen var det spraya huden med parfym, lägg tryck på det och sen tar du bort det och sen har du en tatuering. Här faktiskt. För det kan man bli snyggt. Så jag tänker att ja, vi kör bara helt enkelt då. Corona! Åh, vad äckligt. Rakt i ansiktet. Ett tips är att ta en parfym man gillar. Ja, men den är inte. Ja, det gick åt helvete. Det gick inte alls. Kolla vad dåligt det blev. Fy fan vad kast. Ja, det kunde gått bättre. Lite nu blev det. Lite blev det, men det... Fan med! Det var ju sån bra plan. Det var sittning ett. Ja, vi tar andra senare. Nej, för fan vad tråkigt. Och en annan sak som har hänt är att jag gjort om min dator från den andra datorn jag hade lagt in allting i en annan chassi. Så nu ser det mycket bättre ut. Det ser ut så här. Ja, det var den videon i alla fall. Väldigt kort. Tatueringen skulle ju varit något helt annat egentligen, men jag vet fan, vi gjorde väl något fel. Tydligen, enligt internet så ska vi inte ha gjort fel. Så det måste vara axeln som är så himla dålig så att det alltid är någonting som är fel med den. Men i alla fall, det var den videon. Tack för att ni har kollat. Ha det bäst och så ses vi i nästa video. Peace! Yeah, it's our time to shine. Show that's the kind.